Nej, men jag tycker det känns bra inför säsongen. Jag känner mig väl förberedd. Jag har haft en bra träningssommar och ser fram emot att det ska dra igång. Jo, men jag tycker det känns bra. Har ju varit här i 2,5 veckor nu och tycker man har blivit van skidor nu igen. Och ja, nej, det känns fint. Jo, men det känns bra. Träningsåret har gått väldigt bra och jag ser fram emot att köra igång en ny tävlingssäsong. I stora drag så har jag gjort typ samma saker som vi har gjort tidigare år. För det vet vi har fungerat väldigt bra. Vi har gjort några små justeringar i skytteträningen och ja, men lite andra så detaljgrejer. Men i det stora hela så har jag tränat i princip likadant som de ja, 2-3 senaste åren. Ja, man försöker väl ändra på lite grejer som kanske inte var det rätta valet sist. Eller ja, förra året. Så man försöker alltid utveckla det man ska utveckla också, om man kan säga så. Ja, för mig är det nytt att jag är med i A-laget i år och det har varit nytt. Och det, jag har fått mycket liksom, det är så himla bra sparring och vi är ett gäng och det känns som att allt liksom har tajtat ihop sig verkligen. Så det, ja. De största utmaningarna kommer nog vara, vi kommer vara borta väldigt mycket och går allting som man vill så kommer man vara borta i 7 veckor efter jul och det kommer vara, det är en utmaning i sig. Sen är det alltid, man vill ju tävla mycket och då är det alltid en utmaning att hålla sig hel och frisk och faktiskt kunna ställa upp i alla tävlingar också. Största utmaningen kommer att vara jag vet inte. Jag tror det kommer vara att få ihop båda delarna med åkning och skytte och få det att stämma samtidigt, vilket kanske alltid är utmaningen. Men ja, få ihop, liksom, få till riktigt bra lopp. Höjdpunkten blir nog, ja, får inte säga VM, då måste jag nog säga avslutningen innan jul i Frankrike och Le Grand Bournand. Det är lite av ett favoritställe för mig och det brukar vara riktigt bra drag i publiken också. Höjdpunkten i vinter blir nog kontrolaktig. Då vi får dra igång alltihop och så man har väntat på det här. Ja, jag, man lever ju som idrottare liksom 24/7. Sen är det klart att man har ett vanligt liv också, men allting påverkas ju av mitt idrottande och för mig går liksom det först också. Men det är nog, för mig är det en del av min vardag, så att för mig är det nog ganska vanligt, men det är klart att allting påverkas av idrottandet. Balansen mellan idrott och ett vanligt liv, om man säger så, är väl hyfsat viktig, kan jag ändå tycka. Och jag är väl en av det som är ganska bra på att göra annat när man inte ska tänka på skidskytte. Så det gäller att liksom hitta andra grejer som gör att du inte bara lever skidskytte hela tiden. Jag tror jag är ganska bra på det, att jag verkligen så, när jag kommer hem, då är det liksom inte så mycket skidskytte. Det är klart, vi måste ju tänka mycket på kost och vila och sånt, det hänger ju alltid med. Men när man får in det som lite så på automatik, då känns det som att man kan bara vara sig själv. Och försöka att kanske inte prata så mycket skidskytte utanför ändå, utan ha andra intressen också. Mitt elavtal är bundet till min bostadsrättsförening, så att jag har inte stenkoll, men jag tror att det är jämnt kraft i och med att jag bor i Östersund. Ja. Men det är ju bundet det bara. Det är inte jag som bestämmer. Ja, jag vet inte. Vi har ju i lägenheten att man, vi har elen på avgiften. Ja.